let's reach some more. We will never quit until we reach our goal. Got each other's backs, we gonna run this floor. Hang on to this, wanna hear your roar. Oh, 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 gold is all we see. Oh, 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 this is what we need. Oh, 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 got us desperately. Whoa, oh, oh, it's our destiny. De här tjejerna vill vara med och spela innebandy men vill göra det på sina villkor. Det ska vara roligt att spela innebandy. Och det är viktigt att locka tjejerna med att det är kul. Varje spelare kommer att bära ett pulsband och en sensor på ryggen i en sån här liten snygg sport-BH. Så ska vi mäta hjärtfrekvens, antalet löpta meter, sprinter, accelerationer, inbromsningar och rörelseschemat helt enkelt. Mot en situation och det är kvitterat. Styrningen kommer därifrån. På Iksu vinner SM-guld och det är en match som laget har dominerat från början till slut. Falun vinner SM-guld efter en hög dramatisk avslutning. Och där kommer målet, Johanna Holmberg. Och där är 2-0. Alexander Galante Karlström. Han smäller dit den. Galante Karlström vågar och vad vackert han sätter dit den.
Ja, här har vi matte 100. We can reach the sky. Sverige mot Finland. Nu ska allting avgöras. Vart hamnar guldpengen? So we can reach the sky. Instick där för Kim Nilsson, 1-0 Sverige. We can be Vi har en straffavgörande mellan Sverige och Finland. Men det är mål. Och det är mål.